Tjenare alla storfiskare, är du taggad idag? Jag är så taggad så jag pallar inte mer alltså. Och varför pallar du inte? För att vi ska ut och pimpla abborre på skärgården. Och det har vi aldrig gjort innan. Och inte små abborrar? Stora grisborrar. Det enda vi vet är att det går riktigt stora abborrar i det här vattnet. Fattar du om det hugger eller? De är precis under oss fisken. Ja, bara small på! Kanske lite bättre. Kolla tjockisen! Edvin och jag, när vi var lite mindre, så har vi pimplat mycket abborrar där vi växte upp i Eksjö. Men då var abborrarna så här små och vi fick dem på insjöar. Men nu, den här vintern, har det varit minusgrader över 10 länge. Och det innebär att skärgårdsviken har frusit. Så vi kan gå ut här där vi får stora abborrar när det är öppet vatten. Men nu kan vi pimpla här och försöka få dem från isen. Och vi har aldrig fiskat abborre, varken jag eller Edvin, från skärgården. Så vi vet inte riktigt hur de beter sig eller ens om vi kommer fånga någonting. Och det gör det hela extra spännande. Ja, alltså vi vet ju ingenting om det här så att jag har inga slags här förkänslor på hur det här kommer gå idag. Men det enda vi vet är att det går riktigt stora abborrar i det här vattnet. Men att ta dem från isen, jag tror att det kan vara en helt annan femma än att ta dem på spinn. Så Tobbe, jag tycker vi går ut där och ser hur isen är, för att det är ju bräckvatten och det är inte säkert att isen är jättebra. Så vi ska gå ner och kolla nu. Nu är vi nere här. Ja, det ser lovande ut Tobbe, jag kan stå på isen här då. Är det första gången du är ute på skärgårdsis? Det är första gången jag är ute på bräckvattenis och det känns riktigt häftigt göra. Coolt. Ja, det är tjock alltså. Det är tjock här inne vid kanten i alla fall. Helvete vad tjock. Ja, jag kommer inte igenom. Går man igenom på ett sånt här hårt slag, då är det så här 7 kanske. Så att det är alltså över 7 här i alla fall. Det ser inte ens som det är närheten att gå igenom. Nej, alltså det är stabilt. Det är stabilt här. Just här, där vi står nu, har jag faktiskt mitt svenska PB på abborre, 2,31 kilo. Och liksom, tänk att få den nu på pimpel. Hade den ens gått upp genom håret som vi kommer göra? Nej. Och i och med att jag fick den stora abborren då, och sen så är det bra här på våren och hösten, så tänker vi börjar här i detta området och testa oss fram. Och sen så här är det typ 1-3 meter, 1-4 kan man säga. Får vi inget här så kommer vi bara jobba oss in däråt. Och hugger det inte där så kommer vi testa djuphålan på typ 8 meter. För eftersom vi aldrig fiskat här tidigare så måste vi verkligen testa runt och se var vi ska vara och var det kommer hugga. Precis. Nej, nu blir man för taggad här Tobbe. Nu måste vi börja. Det här kommer bli spännande. Sanningens ögonblick här då. Borrar vi. Ja, det är tjockt. Det är tjockt. Just här är det ingen fara, men här är inte så mycket strömmar heller. Det är mer inåt, det är mer smala sund och sånt. Där får vi vara försiktiga. Det är säkert så här 13-15 cm is. Så nu tar vi fram fiskegrejerna. Så här med min sån här pimpelskrylla som jag har mina pimpelspö i. Typ maggot och sånt här. Lite, tillbehör till fisket. Tar vi upp spöet här. Så jag har förberett lite här. Jag kommer inte börja med vanligt pimpel. Jag vet inte riktigt vad Tobbe har tänkt. Men jag har knutit upp en dropshot-rigg här. Och sen en vanlig sån vertikalpirk. Och då är tanken att jag ska locka in abborrarna med den här. Och sen när de är inlockade kommer jag lura dem med en dropshot-jigg här. För på hösten och våren så är dropshot riktigt effektivt här. Så det här kommer bli kul att prova. Nu håller jag på att smussla upp lite nyheter här. Det här är vår nya Monkey Vibe i 8 cm storleken. Den minsta. Och den här tror jag kan passa perfekt på det här pimpelfisket. Vad tror du om det här Tobbe? Stekhett. Stekhett, jag tror det också. Fatta om vi åker ner rakt i ett stim här nu bara. På det här spöet, det kommer bara. Sen tänker jag mig att jag går typ 20 meter från Edvin eller någonting så att vi söker av området lite. Och jag tror det var typ här jag kastade den och fick den på 2,31 kilo. Fick jag den då så borde det finnas abborre där nu. För det var för exakt, det var i mars jag fick den och nu är det februari, så typ en månad framåt i tiden för något år sedan. Det är ju tjock is. Ja, det är tjock is. Det är jäkla tjock is. Och sen är det viktigt när man har gjort ett hål och bara fast borrat i isen. För om man snubblar så vill man inte få skäret i ansiktet. Nej, det vill man inte. Och jag ska köra med någonting som heter mormyska. Och det är typ tvärtom som Edvin kör. Då är kroken under pirken istället. Och här så kommer jag fästa 2 stycken eller 3 stycken maggot. Och sen samma sak här, pirken, den kommer locka till sig fisken.
abborren för den blänkar. Och sen ser de en sån här liten mormyske där under som har 2 maggotar på. Och sen kommer de ta den. Och när man kör med maggot är skillnaden att du ska hålla lite mer stilla. Du ska verkligen hålla helt blickstilla. Vet du, dropshot kan man ändå hålla på och pilla lite med. Men maggot är det först ryck och sen hålla stilla. Jag tänker ju så här att vi ska fånga stora borrar idag. Så då sätter jag på 3 stycken maggot. De stora abborrar vill ju käka rejält. De vill inte bara ta en liten sak. Utan de vill ju ha en riktig måltid när de väl hugger. De vill ha rejäla grejer. Det är som du och jag, Tobbe. Vi vill inte ha några små måltider när vi väl hugger. När vi är så stabbiga. Ett tips är om det är lite kallt som det är idag. Det är -7 grader. Så är det bra att sätta maggoten nära kroppen. För då är de mer levande och inte stela som pinnar. När man väl ska sätta på en på kroken. Vi får hoppas nu då, Tobbe, att du inte blir för svettig och varm efter alla abborrar. För då kommer det vara flugor nästan om du tar upp burken. Jag kan ta det. Ja. Får jag så mycket abborrar så att maggoten blir till flugor. För jag svettas så mycket. Bara spruta ut flugor i jackan på dig. Det hade varit kul att se. Hur spännande är inte det här? Kolla vad hett. Monkey Vibe Motoroil. Har du haft några hugg än, Tobbe? Man kan ju få lite gräs och skit på här. Det var ju inte jättevan vid när man kör i sjöarna. Alltså det här är så sjukt, Tobbe. Fattar du om det hugger eller? De är precis under oss, fisken. Nu har vi gjort bra många hål här och verkligen sökt igenom hela området. Och detta var verkligen inte lätt. Inte ett enda hugg än. Och vi har gjort kanske 30 hål. Får du någonting, Edvin? Nej, jag får ingenting nu. Inte ens gräs på kroken. Edvin, jag har fått någonting. Jag sa ju att man skulle fiska sakta eller hålla väldigt stilla när man kör med mormyska och maggot. Och detta är beviset på att jag hör faktiskt väldigt still. För här har ni, som ni ser, en igel som sätter sig på fiskarna när de står väldigt still och statisk. Den satte sig på min mormyska. Du håller ju bara still då, Tobbe. Du måste ju rycka med. Ja, det kan ju det som är problemet. Du måste locka in dem. Nej, det har varit sjukt jäkla segt idag. Inte ett enda hugg som vi kan säga. Inte en känning. Som vi kan säga att vi har varit abborre. Så vad ska vi göra? Det är bara att fortsätta att leta och inte sitta för länge i samma hål. Det är ju inte lätt det här. Vad har vi gett oss in på, Tobbe? Det här var bland det svåraste fisket jag har gjort typ. Inte en enda känning alltså. Vad är det för fel på fisken? Har de flytt ur skärgården? Det kan de inte göra. Men vi har ju fått en igel. Ja, det är en igel liksom som small på, men det är tusan det enda. Jag undrar hur många hål vi har gjort. Det är hundratals. Det är hundratals hål utan resultat. Gått flera kilometer. Det är så det kan vara när man provar nya grejer. Man kan i alla fall säga att vi gav det här ett ärligt försök. Men så här kan det gå ibland. Det kan det. Så nu tycker jag vi åker och gör något som vi är bra på, Tobbe, istället för det här. Det låter som en bra idé. Det gör det. Vi ses där. Nu kör vi här på ett säkert kort istället. Vi har nämligen begett oss till det småländska höglandet där vi började och pimpla när vi var unga. Och här vet vi till 100% att vi kommer fånga fisk. Och det här blir lite extra spännande. På den här sjön, där är en djup klarvattensjö som det finns väldigt många fiskarter i. Så att har vi lite flyt idag så är det inte bara abborre som hugger på kroken utan även, ja, det kan vara lite alla möjliga fiskar faktiskt. Ni får se. Det blir lite spännande här. Det gör det. Så Edvin har tänkt börja där. Så tar jag mitt pick och pack och sen så börjar jag typ 10 meter bredvid här. Utanför en djupkant och här är typ 20 meter. Här vet man inte vad som hugger. Men vi har wiggat upp borren här. Nu tar vi och gör första hålet, Tobbe, och kollar istjockleken här då. Se om hur tjock isen kan vara egentligen. Ja, den är tjock alltså. Det blir rejäla isar nu. Ska du börja med din dropshot tackle special här? Jag tror att jag väntar med det tills vi har hittat fisken och kanske lite bättre fisk. Då ska jag ta dem med jiggen. Men till att börja med så ska jag ta fram mitt sånt här sökspö som jag brukar ha när man liksom inte vet så mycket om fisket för dagen. Så kör jag med en sån här vanlig vertikalpirk, en vanlig trekrok och sen ett par maggot på där tills man har hittat fisken. Och jag körde med det här spöet och den här setupen i skärgården, så jag tänker att jag måste få fisk på detta. Så då kör jag exakt likadant här. Jag tänkte att jag kör lite större borre här, så jag fortsätter med den där mormyskan och kommer sätta på 2 stycken maggotar på där. Eller 3 stycken till och med, så jag går för stort idag. Såklart så har man en sån här lila trekrok, det är det bästa. Lila garnkrok är det som gäller. 2 vita maggot blir det, Tobbe. Det tror jag på i det här klarvattnet här är bäst. Det här blir trevligt. Släpper vi ner. Ja, vi kan ju inte klaga på vädret idag i alla fall, Tobbe. Det är riktigt nice. Sunshine. Jävla Tobbe. Bara small på. Jag hann inte ens ner till botten.
Det är någon lite större fisk också. Direkt när man lämnar skärgården så bara smack. Där ja! Jag bytte hål precis för att högg inget i första. Jag hann inte ens ner till botten innan det bara bam! Högg på. Alltså, den här ser inte jättestor ut. Men det gjorde faktiskt ett riktigt roligt hugg. Så kul, första abborren. I med den. Så ser vi om det finns några fler i det här hålet då. Kanske prickat guldhålet här på en gång. Andra hålet. Kul Tobbe. Nu blir man taggad här. Skärgården, den kan dra åt skogen. Det är sjöarna som gäller på Pimpen. Jävlar vad det höj! Vad är det här? Vi höll på att packa ner lite grejer i skryllarna. Då bara... Du, den här är ännu större. Den här är rätt fin. Det var hårt hugg var det. Var det på botten? Ja, alltså precis över botten. Du, den här är bättre Tobbe. Du ser ju. En pimpelborre. Och kolla tjockisen! Direkt, alltså det här är riktigt kul. Det är faktiskt kul. Hedligt pimpel. Nu är det rätt så kallt ute så det gäller att släppa i dem fort igen. Så inte kylan tar skada på dem. I med den igen. Nu har vi hittat hålet här. Nu det Edvin. Ja, var det 40 cm grundare. Så då får vi veva upp lite. Så kör vi igen. Där satt den. Det är kul att det inte är sådana här jättesupersmå bara ändå. Utan att de är närmare kilot så här. Jag menar hektot. Fatta om det skulle smälla på någon kilosabborre Tobbe. Ja, det är såna här. Ja, fisk. Första fisken för mig. Och mummoyska fungerar också. En inte lika stor som Edvins, men den var ändå hyfsat lång. Ja. Eller typ inte, men... Det är gött att komma igång ju. Ja, nu är de här. Bara i med den igen och sen så ner med pirken så snabbt som möjligt. För det finns en abborre här så finns det oftast flera. Igen! Jag hann inte släppa ner. Lite bättre än de första två jag fick. Så nu är det så att... Jag tror jag fortsätter köra med mummoyska och se vad som händer. Och sen så kommer Edvin att byta nu till den där dropshoten. Får vi se vad som fungerar bäst. Jag ska ner och monkey-vibar dem där nere. Det är bra om jag bara fortsätter att köra med någonting som vi vet levererar. Och sen så fortsätter du att köra med någonting annat som förmodligen är bättre för stor fisk. Så ser vi vad som är bäst. Exakt. Kan vi hjälpas åt här? Bra plan. Nu så åker de riktiga grejerna upp här. Nu kommer det bli storgrisen här. Oj. Du vet, smackar det på här nu, då är det ju inte att leka med. Jag har den! Nej, den släppte! Den släppte! Jag hade den! På monkey-viben Tobbe, det var smackade på. Nej! Ja, gött att känna ett hugg på den. Du, den var fin, jag tappar den. Det var tyngd i den. De har kommit hit nu, stimmet tror jag. Nu! Nej, jag tappar igen. Vad är det här? De bara biter igen. Nu, nej! De bara biter ju bakom kroken antagligen. Nu. Nej! Alltså det är ju sjukt. De bara stonkar ju med spöet. Nu är den bättre. Nej! Jag skiter i det här snart. Det var ju bra. Det var ju bra tyngd. Det var bra tyngd alltså. Här har vi kanske lite bättre. Ska vi se här. Det hugger ju på bra idag. Det är jättekul. Detta kan vara typ min 10:e abborre eller någonting. Jag är så här valet och kvalet. Ska jag fortsätta dra sådana här eller ska jag byta till dropshot också? Se om det fungerar. Men jag vet att man kan få typ andra arter på sådana här mummoyska. Så det är därför jag typ stannar. Hej då! Oj, fel håll. Där vänder den. Men det är ju kul. Det är ju mycket sån fisk här. Så det hugger ju på bra. Men man vill ha lite större de där typ hektosarna. Få ett hugg nu då så vi får se här. Nej! Seriöst? Ja! Och den är också lite bättre. Det är så man jobbar. Ja. Få ett hugg nu Tobbe. Smack! Kommer han? Där kommer han. Störst för mig idag. Och du ska vara kvar här Edvin och filma. Nej, bara säg. Få ett hugg nu. Ja, jag får säga det en gång till då får vi se om det funkar. Titta! Ja, nu börjar vi närma oss detta. De är inte stora, men de är kul att få. De är inte stora, men de är inte små. Nej, så i med den också. Okej, ska vi se om den här hugggrejen funkar en gång till då. Jag vet precis när jag ska säga det med. Inte direkt, måste vänta lite. Okej? Ja. Få ett till hugg nu då Tobbe. Nej, seriöst? Ja! Nej, få ett hugg nu då Tobbe så får vi se. Få ett hugg nu då. Nu! Få ett hugg då.
efter den där molnfronten som kom in så dog fisket totalt. Det fick bara något hugg. Ja, det är helt galet. Det var som att klicka på en stor röd stoppknapp. Nej, sluta hugg! Så vi trycker på stoppknappen och nu åker vi hem. Men vi har ändå konstaterat att skärgårdsfiske är dåligt. Insjöfiskar så hugger det bra tills det kommer moln. Så det har vi lärt oss idag. Ha det så bra och storfiskare. Glöm inte gilla och prenumerera och följ oss på Instagram. Länkar finns i beskrivningen. Nej, men ha det bra! Ja.